Ja, nu sitter vi i Salina, 4 timmar ifrån Las Vegas. Vi har kört hårt idag. Vi började tidigt i morse från Glenwood, en liten pärla i mellan klippiga bergen och de stora öknarna. Vi körde ganska länge, va? 4 timmar. Ja, det är ju inte jättelänge, men vi fick ju se fantastiska scenerier. Precis. Vi stannade ju till exempel vid den här... Den hette Ghost Cave. Just det. Och vad var den känd för? Ja, den var ju känd för att Sundance Kid. Butch Cassidy och Sundance Kid, ja. Ja, gömde sig där tillsammans med massa andra outlaws. Så att det var outlaw land. Precis. I den där ravinen. Ja. Mest det roligaste tyckte jag var att det var en kille 40-50 år efter den här episoden som hade tagit med sig 1400 hästar som hade stulit i Kalifornien och gömt ner i den här ravinen. Yes. Det är genomförandekraft. Absolut. Och du fick även prova på lite parkour där bland klippblocken. Ja, jag tänkte att jag skulle bli lite att du skulle fånga mig när, när du filmar med drönaren. Såg oerhört stark ut. Tack. Ja. Och sen så körde vi den sista biten ner mot Salina där vi nu då befinner oss. Och här fick vi lära oss att det har skett en massaker 1945. Så då var vi tvungna att utforska det lite. Och då åkte vi ner till platsen där det skedde helt enkelt. 2 kilometer åt det hållet, eller 1 kilometer. Och det såg ut så här. Ja, nu är vi i Salina i Utah. Och vi befinner oss på ett läger som heter Camp Salina, och här har det hänt saker som vi har forskat lite i. Vad är det som har hänt egentligen? Ja, vad det egentligen som har hänt, det vet vi ju efter våra efterforskningar, men varför det har hänt är vi lite intresserade av. Av någon jävla anledning så har amerikanerna dragit hit 250 stycken tyska fångar 1945. Både från Wehrmacht och SS-Waffe. De har alltså fraktat dem över Atlanten och kört dem rakt över kontinenten. Detta otillgängliga ställe. Alltså vi är ute i öknen. Ja. Ja, och när kriget är slut 1945 så den menige soldaten, fångvaktaren Clarence Bertucci, han klättrar upp då i fångtornet, jag vet inte om ni ser det här, och drar iväg en salva på 250 skott. På bara många minuter? Nej, han bara drar iväg 250 skott. På 40 sekunder? Rätt ner med sitt maskinivär bland tälten där fångarna sov. Och 6 dör, 22 skadade. Man kan ju anta att de kanske ligger begravda, för det är en kyrkogård här borta. Ja, jag ska gå upp och forska i det lite. Men... Eller tror du man fraktar hem kropparna till Tyskland igen? Ja, vi får gräva i det här. 45. Vi får gräva i det. En värdig plats ska jag tycka. Verkligen. Kyrkogården där strövar vi på lite och tittade på gamla gravar. Och... Ja, men vi blev lite tunga där. Absolut. På vägen hem därifrån blev du lite törstig. Nej, ja, fantastiskt vilka kylar de har i den här i det här landet ska jag säga. Där blev du ertappad med fingrarna i syltburken skulle jag säga. Ja, här ska vi hitta dig. Och sen så var vi här på hotellet och vi gick ner och badade lite, och då fick du en liten omgång kan man säga. Ett prank. Det var lite varmt. Aj. Niklas sitter där nere vid poolen. Man ser inte riktigt hans... Man kanske ser hans arm där. Det här är hans skor, de har jag kidnappat.
Asfalten är 200 grader varm. Jag ska sitta här och filma när han går över. Här alltså. Nu verkar han komma. Var det inte så varmt? Trötta.